I ett obevakat ögonblick sköt jag honom faktiskt. I ett obevakat ögonblick av klarsynthet sköt jag honom äntligen i en alldeles vit sekund. Av bara mig själv sprängde jag honom i bitar och befallde alla hans minnen, och befallde alla hans minnen, och befallde alla hans minnen att gå under. På det att mina skulle få leva. I ett obevakat ögonblick sköt jag honom faktiskt. I ett obevakat ögonblick av klarsynthet sköt jag honom äntligen i en alldeles vit sekund. Av bara mig själv sprängde jag honom i bitar och befallde alla hans minnen, och befallde alla hans minnen, och befallde alla hans minnen att gå under. På det att mina skulle